Välkommen tillbaka till häxan Hellas hemliga hörna. Idag ska jag visa hur man lätt vispar ett hemmagjort body butter. Fluffigt och fantastiskt väldoftande och hudvårdande. Vi kommer att göra body butter helt av vegetabiliska oljor och inga läskiga tillsatser, skadliga kemikalier som köpta produkter nästan alltid innehåller. Utan vi kommer hålla oss till ekologiska, naturliga, vårdande oljor. De två oljorna, basoljorna vi använder är chiasmör. Och sen har jag tagit mandelolja. En av mina favoriter, jag har väldigt torr hud. Den är bra för min hud. Men det går i princip att använda vilken olja som helst här. Du kan ha olivolja, solrosolja, vilken som helst som är kallpressad och ekologisk. Köpställen kommer och recept kommer efter filmen, så du behöver inte anteckna. Då har jag gjort i ordning ett vattenbad här. Och i vattenbadet så ska jag smälta chiasmöret. Det är inte nödvändigt, men chiasmör kan ha en lite grynig konsistens. Och det är ganska jobbigt att få bort de här grynen ibland. Det är ingen fara, det funkar jättebra som body butter ändå. Men det blir ännu lenare konsistens ofta om man gör den här smältprocessen. Och då kommer jag ta 100 gram chiasmör. Då sätter jag på vågen här. Bunkens vikt är inräknad, nollställd. Ska vi se. Jag vill ju inte peta i det här med fingrarna. Det kommer in bakterier. Och därför har jag en spatel här som jag petar med. Hej och hå. Har vi 82 gram. Det är inte superpetigt, men på ett ungefär. Så, 100 gram. Då smälter jag det i vattenbad här. Det får inte koka för högt, för kraftigt. Det behövs inte heller, för det smälter på ganska låg värme. Men kommer det ånga i det här är det inte bra, utan försök att undvika ånga ner i oljan, för att så fort det kommer vätska i fettet så förkortas hållbarheten jättemycket. Så ta det lite lugnt med smältandet. Det går på kort stund bara. Om du har gjort den här processen med att smälta chiasmöret så behöver det svalna innan du börjar vispa, annars kommer det inte bli fluffigt. Och det har jag förberett här nu i en annan skål. Så här, 100 gram chiasmör. Sätter jag det på vågen igen. Och nollställer den. Och sen tillsätter jag cirka 35 gram mandelolja eller annan valfri olja. Så där någonting. Och sen vispar jag med elvisp ganska kraftigt på hög hastighet i sisådär 5 minuter. Sådär ja, jag brukar hålla den här sjätte över så att det inte stänker. Och så när man har vispat 5 minuter så är det faktiskt ganska fluffigt. Det kommer att stelna ytterligare i burken sen när det får stå till sig. Och då är det bara att sleva upp. Den här satsen räcker till ungefär 1,5 deciliter. Och burkar är något jag samlar på. Köpställen till fina burkar får ni också sen efter filmen. Och så gäller det att ha hushållspapper, för det blir kladdigt. Det går inte att undvika.
Då är body buttet klart. Det går att använda som det är. Som sagt, det stenar lite mer än så här. Vill du doftsätta det så går det jättebra förstås med eteriska oljor. Jag har med mig en hel del här. På en av mina andra filmer kan du lära dig lite mer om hur man blandar parfymer av eteriska oljor. Nu har jag gjort i ordning en färdig blandning här. Och filmens slut så kommer du få exempel eller förslag på blandningar till ditt body butter. Droppar jag i ungefär 20 droppar så där per deciliter body butter. Här är det blodapelsin, vetiver och ros. 20 droppar. Blanda runt. Det här är om du vill göra olika doft i olika burkar. Annars kan du naturligtvis hälla eterisk olja direkt i smeten. Slipper du hålla på att slabba i burken. Så där. På med locket. Ställ undan över natten. Och gärna i kylen förstås. Hållbarhet. Några månader. Det brukar ta slut ganska snabbt. Det är visserligen väldigt drygt. Men det är så underbart att smörja sig med det här body butteret. Så att man vill alltid använda det. Recept på body butter och andra recept för hur du kan tillverka egna hudvårds- och skönhetsprodukter hittar du i min bok Häxans handbok för ett giftfritt liv. Där finns också massa tips för hur du avgiftar din vardag och undviker syntetiska läskiga kemikalier. Tack för idag, hoppas vi ses snart igen.